Hallå! Välkomna tillbaka till kanalen. Friendly Scooter Rider här som är ute på nya äventyr. Och idag är jag ute på äventyr med elcykeln igen. Ghost Ride 1000 watts elcykeln. Den ska vi ta på en spin. Innan ni får hänga med på det här så vill jag bara säga tack så mycket för alla nya prenumeranter. Och även ni som har varit med från början. Det hjälper jättemycket. Jättekul att se att det kommer några här och var då och då. Superskoj. Och väldigt stort tack också till mitt senaste fan, Panda. Hoppas du ska tycka det här är kul att titta på. Och köper du en skoter någon gång framöver så vet du vem du ska höra av dig till för ett litet race då. Hur som helst, nog snackat. Idag ska vi cykla till Lunneret. Det är en liten bit. Och vi ska ta en sträcka här som går genom skogen. Så vi undviker landsvägen, men det är också hela idén för vi ska testa lite och känna efter hur den här cykeln går att cykla på en grusväg som inte alltid är så perfekt. Lite grus, ganska packat så det är inte grusväg, men det är ju inte en ren asfalt heller. Och vi ska inte låta motorn jobba så mycket, tänkte jag, att jag ska försöka trampa ändå hyfsat. Så att man får känna lite hur cykeln är att trampa också. Och sen tar jag väl såklart lite hjälp här och var, så att säga. Jag är ändå e-skoterförare i grunden så att säga, så det är svårt att låta bli att gasa ibland. Och tanken är sen, jag ska kolla om vi har möjlighet att göra det. När jag är på väg hem igen ska jag hitta en liten väg där det inte är så mycket trafik och så vidare. Så kanske vi kan göra ett topphastighetstest också. Jag har nämligen hittat den roliga knappen här nu som kallas roligt knappen. Det är tydligen så att den här cykeln har ett sportläge också, som precis som på många elskotrar. Så går den lite vassare. Så där ska vi se om vi inte kan klämma in här sen också. Men nu kör vi vidare mot Lunneret. Det är ett ganska naturskönt fritidsområde kan man väl kalla det. Det finns lite restaurang, bad, strand och sådär. Så vi ska ut dit, chilla lite grann och sen får ni hänga med på den resan. Och sen cyklar vi tillbaka och så ska ni få höra på en liten sammanfattning kring den här turen sen. Och jag ska prata lite mer kring cykeln också. Okej, men nog snackat igen då. Nu däremot, häng med. Jag ska passa på att nämna något jag inte sa så mycket om i senaste videon. Här har vi faktiskt displayen också. Och här kan vi då lägga i de olika växlarna beroende på hur mycket elassistans man vill ha. Och har du växel 5 då så är det ju ganska fort. Då kan du ju köra, alltså, alla växlar kan du kan ju låta bli att trampa om du vill eftersom den har en egen gas. Så kan du köra den som en moped då. Men beroende på hur mycket assistans du vill ha när du trampar eller hur fort du vill att den ska gå. Så kan du välja här då. Här slår jag också på av lampor. Några lite info. Håller man in i den här knappen. Så går den som ni kanske, jag vet inte om det syns så bra GoPro, men du går över till sportläge. Då blir den lite piggare. Det är ett ganska kul läge liksom. Det är lite motsvarande sportknappen på elskotrar också, eller det man brukar kalla roligt-knappen. Så, nog snackat om det då. Nu kör vi!
lite hjälp här ändå. Det är så lätt att komma på att man ska börja gasa helt plötsligt. Fast jag sa nu så att vi skulle börja ta lite mer tramp. Så vi trampar lite mer. Och inte gasa så mycket. Vilken rolig bil han har. Buggy-variant och sånt där skulle man ju testa. Det hade ju varit. Så, det här är ju alltså då. Nu kommer jag. Vi kom in förut från andra hållet och. Så jag har cyklat igenom en sväng här nu för att ni ska få se vin man får när man kommer med bil till exempel. Eller längs landsvägen. Då är det den här vinen. Här har vi en fors då, eller lite sluss här. Vi åkte förbi en djurpark där tidigare. Det finns en smedja till höger där. Och ner till vänster så har vi ju lite bryggor och så. Man kan åka ner och sitta och fika. Man kan gå ner och fiska lite grann. Grilla lite korv. Bara allmänt chilla. Och så finns det angöringsbrygga då för de som kommer med båt. Här går det annars i vanliga fall. Äta lite mat och köpa glass och så vidare. Det såg lite stängt ut. Här på verandan till höger här. Här nere brukar det ju vara servering då och även liveband spelar i band också. Så. Kör vidare. Kolla läget. Och här har vi bara hela allt ett stort område. Man kan sitta och fika med filtar och det finns lite bord och lekpark för barnen. Här kan man spela minigolf om man vill. Ska ta en, fortsätta lite, ta en titt. Smyger fram lite, för det här är ju normalt sett ett promenadstråk. Jag har inte tänkt på i och för sig om man får cykla här eller ej, men det är väl inte tänkt riktigt för hård cykling. Där har vi badplatsen, ja, precis. Den ska vi också kolla in strax. Hallå, välkommen. Nu har du fått vara med på en liten naturskön tur här ute i Lunnedets friluftsområde. Tyvärr var inte restaurangen öppen så vi kan inte äta någonting. Men det gör inget. Ni har fått varit med. Så nu ska jag tänkte att jag ska lägga några ord bara kring hur jag upplevt den cykelturen. För den skedde jag alltså då på en grusväg. Och jag tycker det har gått väldigt bra. Man får ju såklart undvika de största potthålen. Det spelar ingen roll vilken fjädring du har om du ändå åker ner i en decimeter djup grop, tänker jag. Men bara att köra på lite ruffigare, lite ojämn yta så här, det gör ju stor skillnad när du har en bra cykel. Med. Dels har den ju feta däck. Och sen de hydrauliska, vad heter det? Med en schysst fjädring. Och det har ju den här. Så att den har ju hydrauliska fjädring fram. Och sen har den en fjädring där bak. Och så har den ju liksom stora feta däck. Så att det var en ganska mysig tur. Och jag tror de flesta som har såna här bor i såna här områden till exempel. Som har en bit och åker kanske fram och tillbaka till någon affär. Och skulle uppskatta den här typen av cykel då. Och så kan du få med mycket packning på pakethållaren som vi pratade om i tidigare video där då. Så det är inga konstigheter. We'll be right back.
Hallå, då sa nu. Äntligen är det dags. Här står den skönheten. Och bara vänta på att få släppa loss sina 1000 watt. Och mosa på. Jag har hittat en fin väg här nu som vi ska testa lite på. Det är en ganska fin sträcka här som är relativt otrafikerad. Man har god sikt åt alla håll. Och vi har en lång sträcka på oss att cykla. Det är väldigt lite runt omkring som kan störa det här nu. Så att här tänker jag att vi kör ett topphastighetstest. Så vi ska trycka i då roligt-knappen, eller sportläget som det också kallas. Sen ska vi såklart då ge oss ut och köra. Och nu kommer det ju inte bli tal om att kunna trampa särskilt mycket, utan det här blir ju bara motorn som får jobba med sina 1000 watt. Så det här ska ni få hänga med på nu. Så där, vi trycker in roligt-knappen här. Står det sport. Vi har för närvarande då 73% batteri kvar. Och så fort allting ser bra ut här så sticker vi iväg och så kör vi. Börja lite lugnt här bara så vi kommer in i det. Så där, då jävlar, nu kör vi. Uppe i 40 km i timmen. Kom igen. 45, 46, 47, 47,5, 48, 48, 49,5, 50, 51, 52, 53 km i timmen. Nu vill den inte längre, nej. Och nu måste vi stanna här också. Vad skoj! Jajamän, 53 kilometer i timmen. Kan man alltså toppa den här bästen i? Det var ju väldigt fina förhållanden. Det var inga distraherande omständigheter. Vi hade ju fri väg hela vägen. Och allting var i stort sett optimalt för det här. Men ja, och det var hur skoj som helst. Jajamän, jag tänkte jag skulle visa en egenskap hos den här cykeln som inte kom med i förra videon, så därför tar vi en närmare titt på det idag. Och det är ju att den är ihopfällbar på två ställen. Vi har dels på mittramen och sen även på styret här då. Så där ska vi ta en närmare titt på nu. Och ett bra sätt då att göra det här på, att fälla ihop den här cykeln, den är ju ganska stor och otymplig. Så man sätter sig gränsle över så här. Bak på pakethållaren sätter fast cykeln så man har den stadigt. Sen kan man sänka ner sadeln. Och på mittfällningen då så har vi en sprint här nere som vi ska dra ut. Så. Och så fäller man tillbaks den. Och så tar man och lyfter upp cykeln lite grann. Samtidigt som man försöker då bryta av på mitten. Så, sen får man luta ner försiktigt, alltså motorn tar lite stöd mot marken. Och då kan man kliva runt och så tar man sprinten på styret. Och fäller ner det. Och vips så har du en lite mer kompakt cykel som tar lite mindre plats när du ska ut och resa. Eller kanske vinterförvara i någon garderob eller dylikt. Och sen är det bara att göra samma sak tillbaka när man ska sätta ihop den igen. Vilket kan vara lite bökigt. Men när man har gjort det ett par gånger så går det lite smidigare för varje gång.
Jajamän, det var allt för den här gången och förmodligen i alla fall den sista videon med elcykeln Ghost Ride. Så stort tack till Elskoter Sweden som har låtit mig få testa den här cykeln nu då. Vi har inte gjort upp exakt när den ska lämnas tillbaka, så kanske dyker upp en video till, men ingenting jag har planerat just nu. Är det dock någonting ni önskar att se en video kring, så skriv i kommentaren så kanske det kan bli en video där. Det återstår att se lite. Men kort och gott, tack så jättemycket för att ni tittar på videon. Tumma gärna upp, kommentera och prenumerera. Och nu kör jag vidare på V-set. Antingen 10 eller 9+. Ha det så gott hörni. Tack och hej.